Antagligen har jag ett fruktansvärt ansvar. Men mina tankar är orediga. Och min själ är låst av en obegriplig passivitet. Jag förstår mig inte på vare sig andra eller mig själv. Jag irrar omkring i stan med tungt huvud och vanmäktigt sinne. Utmattad, söndersprängd, krossad, utan tro, utan hopp, utan kärlek. Jag vet inte själv vad det är jag vill. Det är mindre än ett år sedan nu som jag arbetade med mina egna händer. Jag var frisk och stark och ivrig, outtröttlig. Men nu, herregud, jag är utmattad. Tror inte på någonting. Jag är overksam både natt och dag. Varken hjärnan eller händer och fötter lyder mig. Godset går all världens väg. Skogarna blir till kalhyggen. Min jord ser på mig som ett övergivet barn. Jag ser inte fram emot någonting. Jag bryr mig inte om någonting. Min själ darrar av skräcken för morgondagen. Vad är det med mig? Vad är det för avgrund som jag knuffar mig själv emot? Varifrån kommer den här svagheten inom mig? Vad är det som har hänt med mina nerver? Det behövs bara att min sjuka hustru sårar min egen kärlek. Eller att jag är missnöjd med tjänstefolket. Eller att geväret klickar så blir jag grov och elak och inte alls mig själv. Jag förstår ingenting. Ingenting. Man kan lika gärna skjuta sig. Inget särskilt. Jag tycker inte om det Vanzolioni. Jag är rädd för honom. Han säger bara dumheter. Han är konstig. Det är bara det. Ja, jag borde tycka synd om honom, tycka om honom. Jag måste erkänna det innan. Att mest tycker jag synd om honom. Hon är blyg. Jag är blyg. När vi är på tur med honom så kan han vara mycket omtänksam och klok. Men i sällskap. Visst. Han är ohyfsad och ger sig på folk och skoj. Skoj. Kan det väl åtminstone låta mig vara med en stund. Va? Du är 20 år. Och jag är inte 25 än. 25? Jag menar, tänk så många år vi har framför oss. Så många dagar. En lång,
lång rad av dagar fylld med min kärlek till dig. Nikolaj, tala inte om kärlek med mig. Jag har en sådan längtan att kämpa, att leva. Och den längtan, Irina, den har smukt tillsammans med min kärlek till dig. Du säger att allting är vackert. Livet är vackert. Du är vacker. Livet är vackert. Visst? Va? Det är så. Men tänk om det bara är som det verkar. Vi tre systrar, vi har inte haft något liv som varit vackert än. Det har bara tagit överhanden över oss. Som ogräs. Tårarna rinner på mig. Det är bra. Du, man måste arbeta. Man måste arbeta. Vi är inte glada och ser så dystert på tillvaron för att vi inte arbetar. Människan måste arbeta. Vad hon än är för en. Och det är det meningen och innehållet ligger i hennes liv. Hennes lycka. Hennes glädje. Jag ska börja arbeta. Jag ska börja arbeta. Var då? Nina! Irina! Sådär på mig, jag tycker inte om det. Jelena! Yeah.
Jag vet att mina utsikter att du känner på samma sätt som jag, de är lika med noll. Men ändå. Jag behöver ingenting. Låt mig bara få se på dig när du går. Höra din röst. Känna doften från ditt hår. Jag kan höra dig. Och månen med. Synd att damer inte kan sova utomhus. När jag var liten flicka så sov jag alltid i trädgården på sommaren. Är det en ny halsduk? Ja. Stor än Anna. Jag svor evig kärlek. Lovade henne på en framtid som hon inte ens kunnat drömma om. Men för helvete, vad håller du på med? Det är tillräckligt du gängar för att du ska komma hit med dumme. Förlåt. Det var inte meningen. Jag ska göra så fler gånger, jag lovar. Förlåt, förlåt, förlåt. Ja, det är bra, det är bra.
Det är hett. Kan du tänka dig? Jag har gått 17 kilometer på bara 3 timmar. Jag är alldeles slut. Känn bara vad mitt hjärta bankar. Nej, känn nu! Dunk. Det betyder att jag har hjärtfel. Jag kan dö plötsligt när som helst. Skulle du bli ledsen om jag dog? Jag är ledsen att det luktar sprit om dig, Michael. Det är vidrigt. Ja, så gör det. Ja, det gör det faktiskt. Det var märkvärdigt. Hoho! Hur klipps du? Fast egentligen så är det inte alls så märkvärdigt. Jag träffade på undersökningsdomaren i Plesnik och vi tog oss 8 glas eller hur många det nu var. Jag minns inte riktigt. Nikolaj, visst är det skadligt att dricka? Va? Visst är det? Jag står inte ut längre. Begriper du inte att du är oförskämd? Ja, men... Förlåt. Jag ska lämna dig i fred för allt du skull. Alltså, människor är ju konstiga där. Man får inte stala med dem. Jag går. Nej, förresten. Jag går inte heller. Jag glömde ju mitt ärende. Arbetarna ska ha sina pengar imorgon. Det har jag inte. Tackar ödmjukast, det har jag inte. Men vi ska väl betala arbetarna imorgon, eller hur? Ja, du får vänta till det första jag får mina pengar då. Jag har... Men snälla Nikolaj, arbetarna vill inte ha sina pengar det första, de vill ha det imorgon. Kom en skärm i bitar om du tror att det hjälper. Ja. Alltså ni godsägare. Rationellt jordbruk. Ni är det också en sort för er. Det är 1000 hektar. 1000 hektar, men inte ett öre på fickan. Håller sig med vinkällare, men inte en korkskruv i hela huset. Vet du vad, Nikolaj? Imorgon så är det jag som säljer trestan. Här är du, Michael. Vad böker du för? Men Nikolaj kommer man ju inte fläck. Kan du inte lämna honom i fred? Gå nu! Jag ska gå. Och glöm inte heller, Nikolaj, vi ska betala Lebedevs ränta om 2 dagar. Ja, 2 dagar! Det krävs ikväll, jag ber om uppskov. Nej. Som sagt var så... Så är Anna sjuk och... Nikolaj, lilla gulle vännen min! Du är alltid så nervös och deprimerad och går omkring. Jag vill bara älska kunna utföra sådana storverk du och jag! Sådana låda in i min lilla låda! Sluta prata strunt! Sluta prata strunt. Nikolaj, det är någonting som saknas hos dig. Du har ingen framåtanda, det är ingen krut i dig! Vad ska jag ta? Man ska ta i så att djävlarna går och spyr. Men du är en psykopat och en gnällmåns. Ja, för om du vore en frisk människa så hade du 1 miljon om 1 år. Om till exempel jag hade 2300 rubel så skulle jag ha 20 000 på 2 veckor. Tror du mig inte? Ja. Jag pratar förstås strunt igen. Tänk för att jag inte gör det. Oceana. Sen är det en bit mark på andra sidan stranden, mitt emot vår mark. Och om vi köper den markbiten, Nikolaj, så rår vi om bägge stränderna. Om vi rår om bägge stränderna så har vi rätt att dämma upp floden. Och om vi har rätt att dämma upp floden, vet du vad det betyder? Nej, just pengar! Det betyder pengar. Ja, vi ska förstås säga att vi bygger en kvarn, fast i världsrättens namn så bygger vi en flod, en damm! Vi säger att det är med en kvarn, och då kommer det förstås att bli ett helvetesväsen bland folket där längre ner.
Och då ser vi bara betalen bitte. Snälla mig. Betalen bitte. Ni får betala eller så blir det en damm. Korolko 5000. Så det så blir 3000. Om du vill ha min vän i fortsättningen så ber jag att du håller de där idéerna för dig själv. Alltså. Du har ingenting gjort själv. Du bara hindrar mig. Du bara, det är därför vi tar några pengar. Vad säger du? Det är samma som i morse. Hon måste omedelbart åka till Krim. Är han verkligen så sjuk? Hon måste till Krim? Ja, Michail. Det är lungsot. Ja. Det är livet. Jag antar att jag kan... Livet, gossa. Det är som en blomma som växer i fröd upp på fältet. Så kommer det en get som äter upp den. Och så finns det ingen blomma mer. Mich! Ja, men alltså blomman. Snälla! Jag antar att jag kunde få ihop pengar för att resa till Krim. Hon vägrar ju åka dit. Ja, det gör hon. Men om ni reste så skulle hon följa med. Dessutom så har jag redan haft ledigt en gång i år. Jag kan inte få någon längre ledighet. Vi utgår från att det är så. Vidare. Den viktigaste medicinen mot lungsot är absolut lugn. Men er hustru, hon får ju inte veta av ett ögonblicks lugn. Hon är ständigt upprörd över ert förhållande till henne. Jag kan inte uttrycka det rätt i före, men... jag måste säga att ni är djupt osympatisk. Doktorn står här och talar om för mig att hon snart ska dö. Men jag känner varken medlidande eller kärlek. Jag känner bara någon slags tomhet och utmattning. Saken är den, doktorn. Jag gifter mig av innerlig kärlek. Det är svårt att älska henne för evigt. Och det är 5 år sedan nu och hon älskar mig fortfarande, men jag... Tack, det räcker. Det finns så mycket hjärtlös egoism och så mycket kall grymhet i er röst. För att inte tala om era ord. En människa som står er nära håller på att gå under. Därför att hon står er nära. Hennes dagar är ju räknade. Men ni... ni är i stånd att inte älska. Jag vet inte vad jag ska ta mig. Låt henne åka till Krim och följ med. Det är mitt råd. Kära doktor, ni har kanske rätt om mig. Det är möjligt att det är så. Ni tycker inte om mig och ni döljer inte. Det gör er heder. Var det allt? Ja, det var. Åh, jag är utklädd på er allihop! Anna. Förlåt Anna, jag är... man får inte säga så här, jag brukar inte säga så här, jag har aldrig uttryckt mig så här förut. Jag vet inte vad som... Adjö, jag är inte bara som plockar hem. Snälla Nikolaj, stanna hemma. Älskling, olycksvännen min, jag ber dig, hindra mig inte från att åka hemifrån. Jag har det så plågsamt svårt här hemma. Jag kan inte... så fort solen går ner så blir jag blir tung i sinnet. Tungsint. Åker jag till Lebedev så är det samma sak där. Och så kommer jag hem hit och då är det över mig igen. Och så fortsätter du så hela natten. Jag blir helt utom mig. Men Nikolaj, om du skulle stanna hemma. Vi kan tala med varandra som förr. Vi kan äta kvällsmat tillsammans. Och läsa. Stanna.
förstår mig inte på dig. Det har varit så här i ett år nu. Varför har du blivit så annorlunda? Men varför kan inte jag följa med när du åker ut på kvällarna? När jag plågas av mitt tungsinne så börjar jag att inte älska dig. Jag flyr undan dig då. Jag måste helt enkelt få åka hemifrån. Det är tungsinne. Nej, jag kan inte sitta. Vet ni vad? Jag börjar tro att Öde har dragit mig över näsan. Det finns en massa människor. Kanske inte är bättre än jag, men som är lyckliga, som inte behöver betala något för sin lycka, medan jag däremot har fått betala för allt, för absolut allt. Snälla doktor, du är så försiktig med mig, så väldigt taktfull, vågar inte säga sanningen till mig. Men tror ni att jag inte vet vad jag har för sjukdom? Det vet jag alldeles utmärkt. Är ni bra på att berätta roliga historier? Det kan jag inte alls. Men det kan Nikolaj. Jag har börjat undra också över folks orättvisa. Varför svarar man inte med kärlek på kärlek? Och varför betalar man sanning med lögn? Jag är förvånad över er. Snäll och förklara för mig, Anna. Hur har ni som är en klok och hederlig människa kunnat låta er bli lurad så fräckt och släpas hit till det här uggelboet? Vad har ni gemensamt med den där kalle och själlöse? Ja, fast ja, nu ska vi inte tala om er man. Vad har ni gemensamt med det här tarvlösa sällskapet, va? Mikhail, som är den lumpnaste bondfångare jag någonsin träffat. Herre min skapare. Var snäll och förklara för mig varför ni överhuvudtaget är här. Tänk, precis så talade han också en gång i världen. Precis så. Men han hade större ögon och jag minns hur de kunde glöda som kol när han talade hetsigt om något. Tala mer. Vad ska jag tala om? Ni säger att Nikolaj är si och så. Och dessutom det och det. Hur vet ni vad han går för? Han är en märkvärdig människa. Det är synd att ni inte kände honom för 2 eller 3 år sedan. Jag blev kär vid första ögonkastet. Ett ögonkast. Och sedan var jag fast. Han sa, kom med. Jag skarar av allt. Ni vet. Man klipper av vissnas löv med sax och följde honom. Men nu är det inte så. Nu åker han till Lebedevs för att ha roligt i sällskap med andra kvinnor. Medan jag...
Hur är det med er? Jag kan inte. Jag åker dit. Vad då? Bitte Anna. Nej, men Anna, du kan... Se till att de spänner för. Nej. Jag vägrar definitivt att behandla henne om det ska ske under såna här former. Inte nog med att man inte får en kopek i betalning. Man ska få själen upp och nervänd också. Nej. Jag vägrar. Nu får det vara nog. Anna! Mellan man och kvinna är det bara ett enda steg till kärlek. Vet du det? Jassa. Var vill du komma? Du och jag kommer åtminstone inte någon helvete distans hur stora liv vi än tar. Kärlek? Någon helvete distans? Det var en liknelse i Mishka. Varför kan du inte ta i stegen? Det blir inget fel på oss. Kärlek är något gott. Det är väl inget att rådna för. Vad jag förstår så antingen käftar du med mig så vill du leda det här någon vart. Kom, så går jag dansa vals. Nu kan du inte dansa. Jag vet inte. Ja. Jag vet. Det är såklart vanans makt är stor. Det tog till exempel lång tid efter fars död innan vi vande oss vid att vi inte längre hade några kallfaktorer. Ja. Men för
fanans makt så känner jag att det är en fråga om rättvisa också. Det kanske inte är så på andra håll. Men i den här stan så är det så. Att de anständigaste och de hedligaste och de mest väluppfostrade det är militären. Jag är törstig. Jag skulle vara gott med lite te. Ja, det är inte fråga om min man. Jag har ju vant mig vid honom. Men bland de civila är det överhuvudtaget så många som är ohyfsade och ouppfostrade och oborstade. Jag blir alltid så illa berörd av brist på hyfs. Jag mår illa när jag märker att någon inte är tillräckligt känslig, tillräckligt finare eller vänner. Ibland när jag måste vara tillsammans med lärarna, min mans kollegor, så mår jag direkt illa. Ja. Jo. Fast jag tycker att civila och militärer är likadana. Lika ledsen. Åtminstone här i stan. Det spelar ingen roll. Om man får tro den typiska bildade människan här i stan, så tar frun livet av honom. Om familjen tar livet av honom, gården tar livet av honom, hästarna tar livet av honom. Ja. Vi ryssar. Vi har en särskild längning för upphöjda tankar. Men varför kan vi inte höja oss över vår gravar? Varför kan vi inte det? Ja, varför är det så? Varför är det så att han är så trist med barnen och med sin fru? Varför? Varför har du så trist med honom? Översten är inte riktigt på humör idag. Lunch idag. Överhuvudtaget inte ätit sen i morse. En av mina döttrar är lite sjuk. Och när mina flickor är sjuka blir jag så orolig. Jag får så dåligt samvete för att jag har en sådan mor. Skulle jag ha sett henne i morse? Så ynkligt. Vi började gräla redan 7:00. Klockan 9 smällde jag igen dörren och gick. Ja. Jag talar aldrig om det, och det är konstigt.
Det är bara inför er som jag klagar mig. Var inte ond på mig. Jag har ingen mer än dig. Bara dig. Var det skallrar i kakelugnen? Ja, alldeles innan far dog så susar i skorstenen precis så där. Tror du på skrock? Ja. Ja, det var konstigt. Det är mörkt här, men ändå kan jag se glansen från dina ögon. Dina rörelser som en dröm om på natten. Underbar. Märkvärdiga kvinnor. När du talar så där med mig så skrattar jag av någon orsak. Fast jag är rädd. Säg det inte flera gånger, snälla. Fast förresten, gör det. Det spelar ingen roll. Jag har inte dubbelnamn, utan trefaldigt. Jag heter Baron Tusenbachkron Altschauer och jag är ryss, precis som du. Jag tillhör den ryska kyrkan precis som du. Min far tillhör den ryska kyrkan precis som du. Det finns nog bara lite ett tyst kvar i mig, som att jag är så envis och min uthållighet och min visst efterhängsenhet. Jag hämtar det varenda kväll. Irina, jag tänker vara emot dig varenda kväll utanför ditt arbete där på telegrafen. Ända tills du kör iväg mig. Om så i 10 eller 20 år. Det var märkvärdigt här. Är det ni? Goddag! Oj, oj. Vad skönt det var att komma hemma. Det var en dam som kom för att telegrafera till sin bror i Saratov idag. Att hennes son dött. Men hon kunde inte komma ihåg adressen. Så jag fick skicka det som det var. Bara till Saratov utan adress. Hon grät.
och jag var elak mot henne utan orsak. Jag har inte tid, sa jag. Det blev så dumt. Kommer fastlagsfirarna idag? Ja. Jag måste få vila mig, jag är så trött. När du kommer hem från arbetet, du är så ung. Olycklig. Jag är trött. Ja. Jag tycker inte om arbetet på telegrafen, jag gör inte det. Du har magrat. Du har ju blivit yngre och du har fått ett ansikte som en pojke. Det är frisyren. Men jag måste hitta ett annat arbete, det passar inte för mig. Det som jag ville ha och drömde om, just det finns inte i det här arbetet. Det är ett arbete utan poesi, utan tankar. André var på klubben igår och förlorade igen. Det sägs på stan att André förlorade 200 rubel. Vad kan man göra åt det nu? Ja, men för 2 veckor sedan förlorade han. Och i december med. Ja, men det kanske vore lika bra om man spelade bort alltihop på en gång. Så kanske vi kom ifrån den här stan någon gång. Herre min skapare. Jag drömmer om Moskva varenda natt. Jag har aldrig sånt på nytt. Det är i juni. Och till juni är det kvar. Nästan ett halvt år. Det gäller ju bara att Natasha inte får höra talas om den där förlusten på något vis. Jag tror inte hon bryr sig. Översten så tyst. Jag vet inte. Jag längtar efter det. Jag har inte fått någon lunch idag. Överhuvudtaget inte ätit sen i morse. Ja. Eftersom den blir något te, så kan vi väl åtminstone tala om livet. Gärna det. Närmare bestämt och var. Låt se. Varför inte fantisera om den tillvaron som kommer att vara efter oss om 200-300 år? Ja. 200-300 år. Då kommer människan att flyga luftballonger. Hon kanske har upptäckt ett sjätte sinne och utvecklat det. Oj, oj. Hon kanske har andra kavajer. Men livet. Livet kommer att vara likadant som nu. Mödosamt, svårt, fylld av hemligheter och lycklig. Lycklig. Människan kommer att sucka på samma sätt som nu. Det är svårt att leva. Och samtidigt kommer hon att vara lika rädd för döden som nu. Hur ska jag säga det? Jag tror att allt på jorden måste förändras så sakta. Och redan gör det inför våra ögon.
Om 200-300 år. Ja, till slut om 1000 år. Det handlar inte om exakt när. Kommer det att vara en ny och lycklig tillvaro? Vi kommer naturligtvis inte att delta i den tillvaron, men det är för den som vi lever. Ja, arbeta. Ha det svårt. Och det är bara där som hela syftet med vår existens ligger till. Det är vår... Vad är det? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag har skrattat hela dagen ända sedan i morse. Jag har samma utbildning som ni och har inte gått på universitet. Jag läser mycket, men begriper mig inte kanske på att välja rätt böcker. Så kanske jag inte alls läser det som jag borde, men ändå så känns det som att... Ja. Ja, ändå så känns det som att ju mer jag lever, desto mer vill jag veta. Mitt hår håller på att bli grått och jag är ganska gammal. Det är så lite jag vet. Men ändå så känns det som om jag visste det viktigaste. Och det vet jag. Säkert. Det som jag skulle vilja göra klart för er är att det inte finns någon lycka. Det är inte meningen att det ska finnas någon. Och att det aldrig kommer att finnas någon lycka för oss. Det enda som vi måste göra är att arbeta och arbeta. Men lycka. Det är någonting sånt som först våra efterkommande kan få på sin plats. Om inte jag så är jag efterkommandes efterkommande. Alltså enligt er uppfattning så kommer jag inte ens drömma om lycka. Men om jag är lycklig då? Om jag är lycklig? Nej. Vi förstår uppenbarligen inte varandra. Men hur ska jag kunna veta hur det är? Inte bara om 200-300 år, utan om jag säger en miljon år, kommer tillvaron att vara likadan som nu. Den förändras inte, utan förblir ständigt densamma. För den följer sina egna lagar. Lagar som ni inte kan göra någonting åt. Eller som ni nyss aldrig kommer lära känna. Där som exempel, flyttfåglarna. Tranorna. De flyger. Och kommer att fortsätta flyga, vilka filosofer som än skulle uppenbara sig ibland. Och vilka höga idéer och tankar som än skulle röra sig i deras huvud, så kommer det att fortsätta flyga. Utan att veta vadan eller vart det är. Och låt dem filosofera. Bara de flyger. Finns det i alla fall en mening? Mening? Se hur det snöar. Vad är meningen med det? Men jag anser att människan måste ha en tro. Eller söka efter den. Annars är hennes liv tomt. Så tomt. Att leva och inte veta varför tranorna flyger. Varför det föds barn. Varför det finns stjärnor på himlen. Antingen så vet man varför man lever. Eller också är allting bara strunt. Lena. Trams.
Det är svårt att rätta med ditt sällskap. Svårt. Vad ska man göra med er? Va? Irina! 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 Det är ändå synd att man inte är ung längre. Om det står oss gågor. Det är ledsamt att leva här på jorden. Varför inte? Så om du var fri så skulle jag inte behöva tänka länge på saken för att bli din hustru. Du ger dig generalskan med hull och hår, men nu... som tiger samtycker, är det så? Hör nu Platonov, i det här fallet är det otillständigt att tiga! Nu glömmer vi det här samtalet. För Guds skull, Anna. Det låtsas som om det aldrig ägt rum. Det har aldrig ägt rum. Besynliga människor. Varför det? Därför att jag respekterar dig. Och jag respekterar så min respekt för dig att det skulle göra mera ont att skiljas från den känslan än det skulle göra att uppslutas av jorden. Mm. Min vän, jag är en fri människa. Jag har ingenting emot att ha det trevligt. Jag är ingen fiende till förbindelser med kvinnor. Inte ens fiende till nobla intriger. Men att inleda något futtigt sånt med dig. Du, en fri kvinna, underbar. Det skulle vara för mycket. Kör hellre bort mig bortpå för sol och måne. Få en månad i dumhet, en till och sen skiljas åt med röda kinder. Handlar det om kärlek? Menar du att jag inte älskar dig? Jag älskar dig som är god, klok, barmhärtig. Jag älskar dig desperat, vansinnigt. Jag kan ge mitt liv för dig om du vill. Jag älskar dig som kvinna, som människa. Varför? Varför ska varje kärlek förställas till en viss form av kärlek? Min kärlek är 1000 gånger mer värd för mig än den du har fått på hjärnan. Gå och sov ruset av dig nu. Så vi kan tala mer sen om en timme eller två. Nu glömmer vi det här samtalet. Vi ska vara vänner. Inte leka kärlekslekar. När det gäller förhållandet mellan oss så är vi värda ett bättre öde. Dessutom så är jag faktiskt gift. Och men aldrig så lite. Nu glömmer vi det här samtalet. Allting ska vara som förut. Gå nu. Gift! Du älskar mig ju. Varför börjar du då tala om din hustru? Marsch iväg! Vi kan tala mer sen. Just nu har du bara ett lögnan. Jag kan inte ljuga för dig. Om jag kunde ljuga för dig så hade jag för länge sedan varit din älskare. Ge dig iväg! Du är inte uppriktig. Du är inte ond. Det är bara som du förställer dig.
Vad han är besynnerlig. Han förstår inte vad han själv säger. Varje kärlek förställs den viss form av kärlek. Som om det vore en författares kärlek till en författarinna. Outhärdliga människa. På det här sättet kommer vi att prata bort tiden till domens dag utan att det händer något. Jag märker att jag får dig att göra dumheter. Så här på ålderns höst. Det är tillåtet för gamla gummor. De gör det av ren dumhet. Men du är inte gammal. Det är ung som sommaren, juni. Du har livet framför dig. Jag vill ha livet nu och inte längre fram. Ja, visst är jag ung. Så ung att det är alldeles förfärligt. Jag känner det. Ungdomen drar igenom mig som ett vinddrag. Jag är så förbaskat ung! Jag fryser. Tänk efter, stolta underbara kvinna. Jag har redan tänkt! Hör nu. Hur ska vi få ett slut på det här? Jag behöver inte få slut på någonting som jag inte har börjat. Vilken vidrig filosofi. Känns det inte att ljuga så? En sådan natt över en sådan himmel att ljuga. Det finns ingen annan man som jag skulle kunna älska så som jag älskar dig. Det finns ingen annan kvinna som du skulle kunna älska så som du älskar mig. Sirenarna kunde nog sjunga för Odysseus skull. Men jag är inte kung Odysseus, min siren. Om jag kunde göra dig lycklig. Vad du är vacker. Men jag kan inte. Jag kan bara göra med dig vad jag har gjort med alla andra kvinnor som har kastat sig om halsen på mig. Jag kan bara göra dig olika. Oh, vilka höga tankar du har om dig själv. Är du verkligen så förfärlig, din Don Juan? Jag älskar dig. Jag har sagt det till dig och du vet själv att jag älskar dig. Jag behöver lugn, Mikael! Fattar du någon gång? Jag är inte i stånd att ge dig lugn. Ja, men var åtminstone i stånd att inte filosofera. Lev istället! När allt lever! Allt rör sig. Livet brusar runt omkring. Lös problemen imorgon, men idag, i natt, låt oss leva! Leva! Leva, Mikael! För sista gången, som hederlig människa, gå din väg. För sista gången. Gå din väg. Om jag inte kan få dig med uppriktighet, så tar jag dig med våld. Ja, men du ska till mig! Du ska till mig! Du ska till mig! Segerns lager ska bli min! Till mig! Oförståndiga kvinna! Du vill dig själv inte gråta. För du kommer att gråta. Kommer att gråta. Jag blir inte din man. För jag är inte ämnad för det. Och jag låter dig inte leka med mig. Vi får se vem som leker med vem. Det får vi se. Ska vi ge oss av? Ja. Men det är inte jag som kommer, utan min djävul. En djävul som piskar mig. Säger hela tiden, gå! Sådana vidrigheter.
Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Nu är vi båda två i en sån situation. Att hur mycket vi än skulle såra varandra självkänsla så kan vi inte komma ifrån varandra. Fattar det här? Fattar det? Fattar du? Mischa, var är du någonstans? Fan. Nu ser jag dig. Där är du ju. Vem är det som är med dig där då? Nej, men det är ju du, Anna. Ja. God dag, Anna. God dag, Sasha. Så du är ute och rör på dig. Det är en sån härlig natt. Ja. Ska inte du och jag också ut och åka, Michael? Ja, jag har redan varit ute för tillräckligt, ja. Det är den raka vägen hem. Ska du inte komma in, Michael? Du kan ju komma in du också, Anna. Ja, tack. Men nu är det raka vägen hem. Nishai, jag har kallgrädde till dig som jag har hämtat från källaren. Kallgrädde. Det är klart, du är ju ung och vacker och frisk och vill leva, men jag är en gammal gubbe, va? Jag är motbjudande, en egoist! Snälla, jag klarar inte mer. Vad är det du vill av mig? Som jag gör på astronomi, byfånen, skogsodlingar. Solskansröst. Hon var här
här alldeles nyss. Vilken härlig kvinna. Professor sjuk på riktigt, eller jag ser bara till här. Han är sjuk på riktigt. Ja, men, vad är du så ledsen för då? Är du ledsen för hans skull, Mellis? Nej, du kanske förälskar din fru, professor. Vi är vänner! Redan? Vadå redan? En man och en kvinna kan bli vänner bara enligt det här mönstret. Först bekant, sen älskarinna. Först därefter vän. Det var ett tarvligt resonemang. Jag står! Jag ska hålla på att bli tarvlig då. Är fru också? Du får inte ens upp här till sig. En gång i månaden. Nej, det är tillståndet som blir så oförkänd och fräck som möjligt. Då struntar jag i allt. Jag är på de allra svåraste operationerna. Jag utför dem lysande. Jag gör väldiga framtidsplaner. Och det känns inte alls som om jag var besynnad. Utan jag tror att jag är till alldeles enorm nytta för mänskligheten. Ja. Och då gör jag upp när vi... Mitt lilla system då. Då ser ni alla ut som småkryp i det. Som mikrober. Tredje veckan i fastan åkte jag till Malitskoje. Där det var epidemi. Fläcktyfus. Folk var huller och buller i stugorna. Det var smutsigt, det stank. Det var kalva bredvid och sjuk. Små grisar också. Var igång hela dagen. Jag fick inte stundsro. Jag fick inte matbit i mig. Och när jag kom hem så fick jag någon ro där heller. Det var en växelkarl. De hade kommit med honom eller jag var borta. Så jag fick upp honom på operationsbordet för att operera. Plötsligt låg han död där, mitt under narkosen. Då, när jag allra minst behöver det, då bara kommer känslorna till mig. Och jag får samvetskval, så som det ska vara i mitt fel att han var död. Så som det ska vara i mitt fel! Tänkte jag att de som kommer att leva 200 år efter oss, och som vi banar vägen för nu, kommer de att ha ett enda gott ord över för oss. Det kommer de inte att ha. Jag har lite konjak på mitt rum. Vi går och tar lite. Och sen när det blir morgon så åker vi hem till oss. Så super vi lite mer än det här.
Ursäkta, jag har ingen kravatt på mig. Kom. Morbror Vanja. Nu har du druckit så där mycket med doktorn igen. Det är en sak att han alltid håller på så där, men varför ska du nödvändigtvis också? Vid din ålder ser det inte alls trevligt ut. Min ålder har ingenting med att göra. Är det inget riktigt liv så lever man i drömslott. Bättre än ingenting i alla fall. Höteslaget. Det regnar varje dag så det bara ligger där och ruttnar. Och du ägnar dig ett luftslott. Du låter arbetet löpa vind för våg. Jag är ensam med skötseln och jag har inga krafter kvar. Fitt. Såg du på mig som min mor brukade göra? Eller som din mor brukade göra? Syster. Om hon bara visste vad det är som pågår i detta hus. Om hon bara visste vad... Visste vad då? Visste vad då? Jag vet inte, jag... Jag vet inte vad som går åt mig, Sonja. Jag har så svåra tankar så jag kan inte ens tala om dem. Men bry dig inte du, jag ska gå nu. Doktor Astrov, kan ni komma en stund? Kom. Drick gärna själv om du nödvändigtvis måste, men ge inte morbror mer att dricka, det är inte bra för honom. Vi ska inte supa mer. Det regnar. Vänta tills det blir morgon. Vill du ha lite att äta? Ja, tack. Jag har alltid tyckt om en liten matbit så här på nattkvisten. Det ska nog finnas någonting här uppe i skåpet. Lite ost. Ätit någonting. Bara druck. Er far har en besvärlig läggning. Jag tror att jag inte ska överleva en månad i det här huset.
En far som går upp i sin gikt, Vanja med sitt tungsinne. Och er styrmor, Jelena. Vad är det med henne? Allt måste vara vackert hos en kvinna. Ansikte, kläder, själ. Men hon gör ju ingenting. Hon bara går omkring och promenerar och sover och bedörrar oss alla med att hon är så vacker. Hon gör ju ingenting. Andra arbetar för henne. Hon har inga plikter. Ett liv utan arbete kan inte vara anständigt. Fast kanske är lika missnöjd med livet som Vanja. Det är därför vi är båda så knarriga. Du är inte nöjd med ditt liv. Egentligen älskar jag livet. Jag kan inte bara tåla det här livet här i den ryska landsorten. Jag bara föraktar det. Om vi träffar mitt privatliv så finns det ingenting gott i det. Jag tycker inte om någon. Jag har inte tyckt om någon på länge. Ingen alls? Ingen. Folk är här, de är alla likadana. Talar illa om folk. Kan inte se en människa för vad hon är. Det var länge sedan det fanns någon ren, fri, okonstlad inställning till människan och naturen. Finns det sådana ligger inte någon? Snälla. Drick inte mer. Det passar dig så illa. Du är en sån fin människa. Du har så mjuk röst. Du är mer än någon som jag känner. Varför vill du vara som vanliga människor som dricker och spelar kort? Var inte. Du talar ju alltid om hur människan aldrig skapar någonting utan hon bara förstör det som har givits henne ovanifrån. Förstör inte dig själv. Gör inte. Jag är gammal. Jag är utarbetad. Jag är slut. Jag älskar inte någon. Jag har inte älskat någon på länge. Det enda som fortfarande kan få mig att reagera är skönhet. Den är jag inte likgiltig för. Det känns att om Jelena här skulle få för sig det så skulle kunna förvrida mitt huvud i ett enda nafs, men... Det är inte fråga om kärlek. Det är inte fråga om någon allvarligare känsla. Vad är det med dig? Det var en patient som dog. Då är det dags att glömma det nu. Säg mig en sak. Om jag hade en yngre syster eller en väninna och ni fick veta att hon till exempel var förälskad i er, hur skulle du ställa dig till det? Jag skulle inte ställa mig alls.
Forskan är över. Känn vilken härlig luft. Var är doktorn? Har han gått? Sonja, hur länge ska du vara sur på mig? Måste vi vara ovänner? Räcker det? Det är precis vad jag vill. Vi ska inte vara onda på varandra längre. Så länge, men jag har inte vågat på något vis. Du har varit ond på mig, för du trodde att jag gifte mig med din far av beräkning. Men om du litar på den du svär, så svär jag för dig att jag gifte mig av kärlek. Blev förälskad i honom som vetenskapsman, känd person. Det var ingen riktig kärlek. Men det var inte mitt fel. Så glömma det där. Så har du tittat på mig med dina kloka plågsamma. Du ska inte titta så där på folk. Det klär dig inte. Man måste kunna lita på alla, annars klarar man inte av att leva. Svara uppriktigt. Som vän. Är du lycklig? Är du? Ja, jag visste det. En fråga till. Skulle du vilja att du hade en ung man? Skulle du? En så liten flicka du är fortfarande. Det är klart att jag skulle vilja. Fråga något annat. Gör det. Tycker du om doktorn? Ja. Mycket. Jag beter mig så fånigt. Inte sant? Det är bara en liten stund sedan han gick härifrån, men jag kan fortfarande höra hans röst. Och när jag blundar så tycker jag att jag ser hans ansikte. Lena, låt mig berätta. Du tycker att jag är fånig. Erkänn att du tycker att jag är fånig. Säg någonting om honom. Vadå? Han är så klok. Han begriper allting och kan allting. Och så är han läkare. Och så planterar han skog också. Det är inte skog eller medicin det handlar om. Fattar att det är talang. Vet du vad talang är för något? Storslagenhet är vad det är. Djärvhet. Ett fritt sinne. Man måste tycka om sådana människor. Det är ont om dem. Än sen om man super och är grov av sig. Man, det är... I det här Ryssland kan en stor begåvning inte bara ren och ett helgon. Men tänk dig själv vilken tillvaro han har. Läkare på landet, ofarbara vägar och väldiga avstånd. Vinterkyla, snöstormar och råa och ohyfsade människor. Överallt nöd och sjukdomar. Du som arbetar och sliter dag efter dag. Kan man inte förvänta sig att ska vara nyktert helgon vid fyllda 40. Jag önskar dig det. Av hela mitt hjärta. Du är så förtjänt av det. Men han sa ingenting.
Han visar fortfarande inte för mig vad han känner. Men jag känner mig så lycklig. Var det förfärligt att jag är ful? Det är förfärligt. För jag vet att jag är ful. Det vet jag visst. Du har vackert hår. När en kvinna är ful säger människor så där till henne. Vad vackert hår du har, vackra ögon du har. Jag älskar honom i 6 år. Jag älskar honom mer än vad jag älskar min egen mor. Det är en sån plåga. Jag har ingen hopp. Jag har ingen hopp. Om jag ska prata med honom. Jag ska göra det så försiktigt, bara i antydningar och... Men allvarligt talat, hur länge ska du gå och ingenting veta? Det... Låt mig göra det. Snälla. Låt mig. Jag ska göra det så försiktigt. Jag kommer inte att märka någonting. För allt vi behöver är ett ja eller ett nej. Om inte så är det bäst att han inte är här mera. Eller hur? Det är lättare när man inte ses. Lovar du att komma och berätta sanningen till mig sen precis som den är? Naturligtvis. Jag tror att sanningen, hur den än är, alltid är bättre än att ingenting vet. Thank you.
säkert så ledsen och mycket där. Ja, och du. Förresten så är allting ledsen. Han har gått ut i trädgården. Så här ligger det till nu. Förr arbetade jag mycket och tänkte mycket, men blev väldigt trött. Nu gör jag ingenting, tänker ingenting, men är ändå trött i kropp och själ. Jag står inte ut med mitt eget hus. Men klarar att bo där. Jag ska vara uppriktig, Sasha. Jag uthärdar inte ens längre att vara tillsammans med min hustru, som älskar mig. Jag kommer inte för att vara roligt, men jag har tråkigt här också. Förlåt. Jag går när ingen ser mig. Att jag gamla luggslitna pudel gav mig in i en ny kärleksaffär. Nej. Nej, du bevarar mig för en sån olycka. Det skulle inte hjälpa, jag lovar. Jag kan uthärda allt. Tungsinnet, psykiska besvär, att jag förlorar min hustru, att jag åldras i förtid, att jag är så ensam. Men vad jag inte kan uthärda, vad jag inte står ut med, det är att jag har ställt till det så här löjligt med mig själv. Jag skäms. Jag lider. Nikolaj, kom. Vi flyr. Nej, till Amerika! Nej, kom! Nej, slut. Nej, jag orkar inte. Sofia. Varför undviker du mig? Först var du liksom välvillig mot mig. Bevärdigade med din uppmärksamhet. Men nu vill du inte ens se på mig. Om jag går in i ett rum, går du till ett annat. Om jag går ut i trädgården, går du ifrån den. Börjar jag tala med dig så vill du inte. Eller säger ett torrt och avvisande ja och går din väg. Är det mitt fel? Är jag motbjudande? Jag tycker åtminstone inte på något sätt att det är mitt fel. Ansträng dig så jag kommer ifrån det här larviga flickskoleproblemet med detsamma. Jag tänker inte finna mig i det längre. Då ska jag erkänna att jag undviker det lite grann. Om jag visste att det var så obehagligt för dig så skulle jag gjort det annorlunda. Särskilt, du har det svårt här. Jag ser på dem som du har runt omkring. Nu blir jag rädd. Vem ska du kunna gifta dig med? Va? Det bästa vore väl någon löjtnant eller någon student. När jag kom till den här trakten
mest en av dem som gärna lyssnar till dig. Efter vårt första samtal. Men det gick illa för mig. Det blev mycket snart. Jag är outhärdlig. Ursäkta, kan ni finna något mildare ord? Men att du har talat med mig varje dag om hur du älskar mig. Om hur jag älskar dig. En gång var det en student som älskar en flicka. Flickan älskar honom, men det är en alldeles för gammal vanlig historia för att man ens ska tala mycket om den. Jag tycker att den har någon som mest betydelse för oss idag. Men du vet inte vad det handlar om. Det handlar om det att när du har talat med mig om det förflutna, så har du talat som om du var någon. Så om det var någonting som du då är det förflutna, inte någon det framtiden som du vill. När du ser så konstigt på mig. Du kan inte behärska dig. Du skriker, du ta mig hårt i handen, du spionerar ju på mig. Varför gör du så? Vad är det för dig? Du väntar på ett tillfälle. Jag kan utnyttja det. Var det allt? Är du ond? Vad du kan. Jasså. Så det handlar alltså inte om att du är trött på mig. Utan att du är rädd. Är du feg, Sofia? Sluta. Sofia är feg. Sluta. Jag är inte rädd och jag har planat på att bli det heller. Vad spelar det för roll om du har karaktär? Vad spelar det för roll att du är så klok? Om varenda kaos på något vis inte riktigt normalt kommer i din väg blir ett hot för din Sergej. Sofia! Jag kom hit sedan varje dag innan du fanns här. Och jag har talat med dig bara för att jag tyckte att du var en klok kvinna och förstod någonting. Men du är så fördärvad. Jag har inga rätt att säga så. Bara för att man lyssnar på dig så kan inte säga vad som helst som du lyssnar på. Förföljer man fru Vojnicheva? Sofia! Vill man ta fru Vojnicheva från hennes man? Är originalet Platanov förälskad i fru Vojnicheva? Åh, så härligt! Åh, det är så ljuvligt! Det är så smaskigt för vår lilla självkärlek att ingen karamellfabrikant har varit med och liknande. Löjligt. Det passar inte en vuxen och frigjord kvinna med såna karameller. Kan du lämna mig i fred? Sofia! Var är du? Sofia! Jag älskar dig som en kärlek.
trädgården. Vad tänker du på? Vi ska resa härifrån. Ska vi resa härifrån? Varför ska vi resa härifrån? Jag vill det. Sofia! Men... Vad är det som helst? Varför ska vi resa härifrån? Tegelbruket. Är du här? Och du visste jag inte. Nej. Jag hyrar inte Irina. Jag ska faktiskt snart resa iväg till ett tegelbruk och arbeta. Det är redan avgjort. Du är så blek och vacker. Du är blek och vacker. Oemotståndlig. Det Det är som om din blekhet strålade upp den mörka luften. Den mörka luften omkring mig. Oj. Jo. Du är inte nöjd med ditt liv. Du är olycklig. Olycklig. Ja!
du med mig? Så ska vi arbeta. Arbeta tillsammans. Nikolaj, var snäll och gå. Jag måste gå. Nikolaj. Jag ska gå. Adjö. När jag ser på dig nu så kommer jag ihåg en gång för länge sedan när du var glad och ivrig och talade om glädjen i att arbeta. Mm? Arbeta. Arbeta! Arbeta. Arbeta. Vad tårar dina ögon? Åh, vilka lyckliga tider jag såg framför mig den gången. Vart tog du vägen, Irina? Va? Vart tog du vägen? Gå och lägg dig nu. Jag håller redan på dig just. Snart morgon. Om jag ändå fick ge mitt liv för dig. Nikolaj, gå nu. Vet du verkligen vad? Gå nu. Oj, oj, oj. Jag ska. Igår så skröt han över att äntligen ha blivit medlem i landstingsstyrelsen. Han är medlem och protopop på ordförande. Hela stan talar om det. Skrattar åt det. Det är bara han som inte vet någonting. Inte se någonting. Som nu. Som nu när alla skyndade iväg till Älvsvården. Då satt han bara kvar i sitt rum och brydde sig inte om det. Bara spelade fiol. Det är förfärligt. Jag orkar inte mer. Gör er av med mig. Jag orkar inte längre. Vad är det du säger? Älskade vän, vad har du tagit vägen? Vad har allt tagit vägen? Herregud, jag har glömt allting. Allt! Ett enda virvar huvud på mig. Jag kommer inte ihåg vad fönster heter på italienska. Eller taket där. Jag glömmer hela tiden. Varje dag är det saker jag glömmer bort. Och livet rinner bort.
bort och kommer aldrig tillbaka. Och vi kommer aldrig flytta till Moskva. Jag har förstått att vi aldrig kommer att göra det. Jag älskar dig, vän. Jag är olycklig. Jag kan inte arbeta. Jag tänker inte fortsätta, jag vill inte längre. Jag har redan hunnit fylla 23. Och hjärnan har torkat ut på mig. Jag har magrat. Jag har blivit ful och gammal. Och hela tiden så känns det bara som man kommer längre och längre ifrån det riktiga och underbara livet. Som man försvann ifrån det. Som man försvann ner mot någon avgrund. Jag är förtvivlad. Jag begriper inte att jag fortfarande lever och inte har tagit livet av mig. Gråt inte, flickan min. Gråt inte. Jag har det svårt. Jag gråter inte. Jag gråter inte. Nu räcker det. Nu räcker det. Jag gråter inte längre. Kära du. Nu talar jag till dig som syster, som vän. Om du vill höra mitt råd, så gift dig med Tosen, va? Du tycker att det är en fin människa. Du tycker att det är en bra människa. Visst är han ful, men han är så hederlig och oantastlig. När man gifter sig, så är det ju inte av kärlek. Utan för att göra sin plikt. Det är åtminstone vad jag tycker. Och jag skulle gifta mig utan kärlek. Vem den vore som friade, så skulle jag gifta mig. Bara det var en hederlig människa. Till och med om han var gammal. Jag har hela tiden väntat på att vi skulle flytta till Moskva. Där skulle jag träffa den rätte. Jag har drömt om honom. Älskat. Men det visade sig att det var bara strunt allt som jag förstår allt. När Red Posenbach lämnade militärtjänsten och kom hem till oss i sin stiliga kavaj, då tyckte att han var så ful att jag till och med brast i gråt. Han frågade varför jag grät. Vad skulle jag svara? Men om det vore Guds vilja att han skulle gifta sig med dig, så blev jag lycklig. Det är ju någonting annat. Någonting helt annat. Jag har något att bekänna för er. Jag ska bekänna för er och sen inte för någon annan. I hela världen. Aldrig mer. Det är min hemlighet, men ni måste få veta. Jag kan inte tiga mer. Jag älskar. Jag älskar. Jag älskar honom. Jag älskar Vasin. Prata inte mera om det. Jag hör i alla fall ingenting. Men vad kan jag göra? Först så tyckte jag han verkar konstig. Sen så tyckte jag synd om honom.
Sen blev jag förälskad i honom. Hela honom. Med hans röst. Hans ord. Hans sorger, hans två flickor. Jag hör i alla fall ingenting. Vad du än säger för dumheter, så hör jag i alla fall inget. Vad du är dum, Olga. Jag älskar honom. Det är helt enkelt mitt öde. Min lott i livet. Och han älskar mig. Det är kusligt alltsammans. Eller hur? Är det fel? Vi ska ta oss igenom vårt liv på något vis. Vad det blir av oss. När man läser en roman så verkar allt gammalt och välbekant och lätt att förstå. Men när man själv blir förälskad så förstår man att ingen begriper någonting. Att var och en själv måste bestämma hur hon ska ha det. Nu har jag bekänt för er. Nu ska jag inte säga något mer. Nu ska jag vara som dåren och skogol och tiga. Tiga. Jag har bestämt mig. Jag ska gifta mig med Tosenbach. Bara vi flyttar till Moskva. Att ni är en ärlig och uppriktig människa, det vet jag också. Vad vill ni mer? Att människor kan vara så hårda, det upprör mig. Ni är den som hon har offrat allt för. Sitt föräldrahem, sin samvetsfrid. Men ni, ni reser iväg varje dag på det mest flagranta sätt. Och med de mest flagranta avsikter till de där Lebedevs. Herregud, jag har inte varit där på 2 veckor. Jag är van att kalla saker vid deras rätta namn, lille gosse! Ni behöver denna död för att utföra nya stordåd. Låt gå för det! Men skulle ni verkligen inte kunna vänta lite? Om ni lät henne dö en naturlig död och inte ständigt plågade henne med just precis er flagranta cynism, så skulle väl inte Sasha Lebedeva med sin hemgift försvinna från er för det? Märkvärdiga Tartuff. Ni hinner nog förvända synen på den arma flickan också. Om inte nu så... om ett år eller två. Och lägga beslag på hennes hemgift. Ni behöver inte göra det just nu! Varför måste ni ta livet av er hustru just nu och inte om ett...
år eller en månad i varje fall. Kloka doktor. Ni tycker visst att det är den enklaste sak i världen att förstå mig. Eller hur? Jag gifte mig med Anna för att få en hemgift. En stor hemgift. Men det fick jag inte. Jag räknade fel. Och nu plågar jag livet ur henne för att gifta mig med någon annan för att få hennes hemgift istället. Är det så? Så enkelt och behändigt? Nej, doktor. Ni förstår inte mig och jag förstår inte er. Och ingen av oss förstår sig själv. Man kan vara en utmärkt läkare och samtidigt inte alls förstå sig på människor. Tror ni verkligen att ni är så ogenomskinlig? Och att jag har så liten hjärna att jag inte kan skilja på tarvlighet och ärlighet? Vad är det ni vill egentligen? Och vem är det jag har den äran att tala med? Min åklagare? Eller min hustrus läkare? Jag är läkare. Och som läkare kräver jag att ni ändrar ert uppträdande. Det tar ju livet av er hustru. Ja. Jag är skyldig 1000 gånger om och jag ska stå till svars inför Gud. Men ingen har gett er rätt att plåga mig dag efter dag. Och vem har gett er rätt att såra min själ? Plågat och förgiftat den. Vet ni vad? Jag tyckte om människorna. Jag respekterade dem. Och... Men sedan jag träffade er så har jag minsann fått lära mig saker. Det där har jag hört. Jaså? Nu tror jag att vi förstår varandra alldeles utmärkt! Sasha. Det är jag. Goda. Jag har inte varit hos oss på länge. Sasha, det här är oförsiktigt. Ditt besök kan ha en fruktansvärd effekt på Anna. Jag ska inte få se mig. Jag gick in genom bakdörren och kom in. Jag ska gå med detsamma. Tala bra om för mig, är du frisk? Varför har du inte varit hos oss på länge? Hon är redan tillräckligt skadad. Hon ligger nästan för döden. Och så kommer du hit. Det är elakt. Vad vill du att jag ska göra? Jag har inte varit hos oss på 2 veckor och du har inte svarat på brev. Jag står inte ut längre. Jag såg för mig att du var sjuk, att du led outsägliga kval. Att du hade dött. Sen i Ylesund i våra trakter för 50 år sedan. I gröna området det detta skog. Det var hälften av arealen var skog då. Det ligger ett trött nät över den gröna fast det rådjur då älg.
här kämpa för svarna gäst och ända. Situationen för 25 år sedan. Du har nästan hela skogen förstörts. Rådjuren har försvunnit vid det här laget. Eller finns det en. Så vidare. Och sen, situationen idag. Nästan allting har förstörts. Men ingenting nytt har skapats istället. Tala bara om för mig, Nikolaj. Är du frisk? Nej. Jag plågar mig själv. Och andra plågar mig också. Oupphörligen. Jag orkar inte längre! Jag ser att ni inte är intresserade. Jag begriper så lite som här. Det handlar inte alls om att begripa. Ni är helt enkelt inte intresserade. Och så skuld, jag har så skuld. Varför ska du säga såna hemska eländiga saker? Om sanningen ska fram så måste jag hålla ett litet förhör med dig. Har du skuld? Det var då. Tala om det för mig, det var då. Förhör? Jag vet inte, jag vet inte! Ja, faktiskt. Det är ett ganska oskyldigt sak. Det gäller en viss ung person. Det är att du inte älskar din hustru längre. Det är möjligt, men man rår inte med sina känslor. Vi ska tala som ärliga människor, utan omsvep. Men när vi har talat färdigt så glömmer vi det hela. Överens. Du har aldrig velat sluta älska dig. Är det ditt fel att hon såg ett alarm för dig att jag älskar dig? Nej, du ville inte att hon skulle se det. Det gäller min styrdotter Sonja. Tycker du om henne? Jag har den bästa uppfattningen. Är du attraherad av henne som kvinna? Nej. Och så vidare och så vidare. Blir förälskad, älskar inte längre, rår inte över sina känslor. Det där är bara tomt prat och nötta klichéer som inte är till den minsta nytta. Jag blir trött av att tala med dig. Bara några år till. Så är det över. Har du inte märkt någonting? Nej. Jag älskar henne. Jag kan se det i dina ögon. Men du måste inse att hon har det svårt. Sluta komma hit på besök. När skulle jag ha tid med sånt? När skulle jag ha tid? Jag har levt på mig själv idag. Jag känner att den här spänningen som jag känner kommer att utlösas i någonting. Jag vet inte vad. Antingen slår jag sönder någonting. Rosset. Just det. Just det, slå sönder den här krossen och den här skriken. Du är arg på mig för att jag var dum och kom hit. Skrik åt mig. Bli arg. Sönder något. Skrik högt. Ska du inte bara bli arg nu? Snå! Bli arg. Du är lustig. Det är kanske sant att Sonja har det svårt. Vad ska i så fall det här förhöret tjäna till? Du är listig. Vadå? Listig! Jag vet mycket väl varför jag kommer hit varje dag. Varför och för vem skulle? Det är alldeles jättebra. Ett litet rådjur. Jag är ingen lättlurad liten hare. Vad är det med er allesammans? Så fort en kar är frisk och stark och vid gott mod, då bryr ni inte alls om honom. Men så fort det börjar gå ut för med honom och han börjar gnälla, då slänger ni honom halsen på honom. Hela tanken på kärlek med uppgift. Förstår du? Det betyder att jag drömmer om att få bota dig från ditt svårmod och att jag vill ta dig till världens ände. Gå nu. Du vet inte vad du gör. Rådjur, jag förstår ingenting. Jag övar ofta. Jag frågar mig. Kom och ät upp mig. Så? Jag är ensam. Idag, Ivan, är vädret ganska fint. Det var kallt i morse, men nu skiner solen. Det ser ut att bli riktigt vacker höst. Synd bara att dagarna håller på att bli kortare.
Snälla. Du måste hjälpa mig. Snälla, snälla. Du måste använda ditt inflytande. Kom, all... Vad sa han? Vi tar det sen. Vi tar det sen. Då förstår jag. Han ska inte vara här mer. Varför kom han hit nu? Jag frågar dig. Varför kom han hit? Fråga inte, snälla Allan. Fråga inte. Hitta på vilket straff du vill. Jag ska finna mig i det, men fråga inte. Jag orkar inte tala. Varför var hon här? Sjuk. Du ljög för mig om sanningen och det goda, om dina nobla planer. Jag trodde på vartenda ord. Kära Anna, jag har aldrig ljugit för dig. Det är någonting som är fel. Låt mig vara i fred. Vem är rör om du förälskar? Du har ingen vett i skallen! Pappa, för Guds skull, hjälp mig för upp humör. Jag har levt ihop med dig i 5 år. Var det sjuk och plågat. Jag har älskat. Jag har inte övergivit dig en enda minut. Men ens ändå. Du har bedragit mig hela tiden. På det mest oförskämda sätt. Kära Anna, tala inte osanning. Jag har gjort fel, det är sant. Men jag har aldrig ljugit en enda gång i hela mitt liv. Du kan inte förebrå mig något sånt. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det här med er. Vad är det du inte tycker om? Ingenting! Ingenting! Du ser inte ut som andra bröllop. Jag förstår ju allt. När du gifte dig med mig så trodde du att far och mor skulle förlåta mig och ge mig pengar. Det var vad du trodde. Jag är tillbaka på min flytväska som du har tagit från min läkarväska. Jag har inte tagit något av det. När du förstod att det inte skulle bli några pengar satte du igång ett nytt... Nej! Herregud! Hon frälste inte mitt... Ibland så känns det. Jag älskar honom så mycket som jag borde. Du har aldrig älskat mig. Varit trogen. Aldrig. Kära Anna. Det är lögn! Säg vad du vill, men såra mig inte med lögner! Du är en ystel och lumpen människa. Du har skyldig Lebedevs pengar. Och nu vill du sätta griller i huvudet på hans dotter. Min lilla älskling. Mitt enda barn. Lyssna på din gamle far. Ställ in bröllopet. Och gift dig inte med honom. Man ska bekämpa sina mörka och hemska tankar, pappa. Jag ska klara min uppgift. Jag ska få honom på fötter igen. Jag ska förstå honom. Det är ingen uppgift! Det är rena vansinnet! Jag har bestämt mig. Du vill lura henne på samma sätt som du lurade mig. För Guds skull, för Guds skull, var tyst! Jag tror inte över mitt ursinne annars! Var tyst! Så har jag slut innan! Jag har bedragit mig alldeles för länge för att jag ska kunna vara tyst! Anna, för Guds skull, vill du inte vara tyst? Gå iväg nu. Och bedra den där Sasha också nu. Lyssna då på vad jag har att säga. Du kommer att dö snart. Doktorn har sagt att du kommer att dö snart! Säga adjö till några kamrater.
Nikolaj, vad var det som hände på teatern igår? Vad var det som hände mellan dig och Solioni? Varför ser du inte på mig? Jag skäms. Vad skäms du för? Allting. Har du förfört någon? Ja, någonting i den stil. Nikolaj, varför är du så förvirrad idag? Du ser orolig ut. Den Platonov, den Platonov. Vem då? Fråga inte, jag har inte lust att vara med och förhöra mig själv idag. Nikolaj, vad ska du? Det var det du inte älskar mig. Det rår jag inte över. Jag ska vara din hustru. Trogen och ödmjuk. Men det är inte kärlek. Vad kan jag göra? Säg någonting. Säg någonting. Vadå? Vad ska jag säga? Vadå? Någonting. Vad som helst. Tala inte mer sådär. Inte mer nu. Har du längtat efter mig? Hela tiden. Varför kom du inte då? Fråga inte. Det är på väg utför. Ordentligt utför. Jag tror att om jag så dör så kommer jag i alla fall att bli en del av livet. Då ska jag bli en del av livet. På något sätt. Farväl. Kaffe idag. Se till att du kokar lite kaffe till mig. Men ge tillbaka det som du har tagit av mig. Jag har inte tagit något av dig. Jag står inte ut. Med sådana här romanhjältar. Vem är det du försöker spela, Platonov? En hjälte i någon roman. Med svårmod och depressioner och våldsamma lidelser och kärlek i litterära former. Husch! Uppför dig som en människa. Vad är det här för ärkeängel som inte kan sitta eller leva eller andas som vanliga dödliga? Skjuta två skott och inte träffa med något era. Det kommer jag aldrig förlåta mig själv. Vi ska skjuta så kan du väl bränna aldrig ihop på dig själv. Det är märkvärdigt. Jag har gjort ett dråpförsök och ingen arresterar eller åtalar mig. Det måste väl betyda att man anser att jag är galen. Jag är galen. Men de är inte galna som gifte sig med gamla gubbar och sen bedrar de inför ögonen på allihop. Ge inte efter
för din förtvivlan. Lämna tillbaka giftflaskan. Varför lämnar du inte mig i fred? Jag är sjuk. Vet du vad? Jag kan låna ut lite pengar. Och sen kan vi resa bort någonstans. En månad eller två. Vill du det? Va? Bara du och jag. Vi ska resa och ha det bra. Vi ska resa och ha det bra. Och sen när vi kommer tillbaka hit ser vi nya människor som det lyser om. Jag ska resa nu. Reda. Hästen är redan först. Adjö. Ni ska ge oss iväg nu. Jag måste tillbaka. Det är en underbar idé. Men tyvärr så är den ogenomförbar. Besynliga människa. Varför det? Lita på mig. Jag ska resa härifrån. För alltid. Dumheter! Dumheter! Ni ska ha det så bra i. Var är Marsha? Hon är någonstans i trädgården. Jag ska gå och leta rätt på henne. Utan mig så kommer det att gå åt skogen för dig. Kom så reser vi. Platon upp. Du borde stanna Platon upp. Ska vi dricka mer av sorg? Vad ska jag säga mer till Archer? Vad ska jag filosofera om nu? Livet är svårt. Förut var mänskligheten upptagen av krig. Fyllde hela sin tillvaro med krig. Invasioner och segrar. Men nu är allt sånt över. Jag har lämnat ett enda stort tomrum som vi tills vidare inte har någonting att fylla med. Jag måste faktiskt gå med. Hamlet var rädd för sina drömsyner. Jag är rädd för livet. Jag kommer för att säga adjö. För vem? Vi kommer aldrig mer att träffa. Finita. La commedia. Ett tänkande fe mindre. Släpp mig. Jag måste gå. Olga, ta! Det är redan för sent. Jag måste vara själv. Gör det så fort som möjligt. Förlåt mig mina synder. Om jag åtminstone hade barn. Tycker du om barn? Jag vill få bli hustru. Mor!
visst älskar du mig. Visst älskar du mig. Nu gråter jag. Kom, så går vi in. Jag tänker inte gå in dit. Jag går aldrig in i det huset. Jag går aldrig in i det huset. Nikolaj är död. Soljone har skjutit honom. Jag visste det. Varför kom du inte? Platona? Är det sant? Ja. Och det vågar han säga. Ja! Tarvliga människa! Tarvliga människa! Förolämpa mig inte! Sofia, allt är förbi. Sasha, vi ska inte. Det är dags att få slut på den här meningslösa komedin. Du är ung och ren, du har livet framför dig, men jag... Ja, jag har hört dig sen hon är ut. Du älskar den inte. Lita på mig. Hon är en fjolla och inte en älskrinna! Och jag är trött på det. Åk till kyrkan nu så att folk inte kommer över sent! Jag åker hem till mig och du säger till dina föräldrar att det inte blir någonting. Förklara det på något sätt, jag vet inte. Jag får köra så här. Bära sig så illa åt min annans liv. Jag vägrar att lyssna. Rädda mig, Patano. Men det är vad jag säger. Mitt ordfall har gått lite mer på mig. Du har bara förlett henne som du förlett den där... andliga liv. Kan du rädda mig? Det gick enligt logikens lagar. Vad har det med mig att göra? Vad har det med mig att göra med mitt liv som du har tagit? Älskar du inte? Trösta dig med någonting. Om inte annat så att den här skandalen blir en lärdom inför ditt fortsatta liv, fru Vojnicheva. Vi älskar varandra men vi ska inte ha något bröllop! Gräva ner hur mycket jag vill, men jag har ingen rätt att förstöra för andra. Jag förstörde det sista året av min hustrus liv med mitt gnäll. Men när vi har varit förlovade så vet jag inte, du har glömt om man skrattar, du har blivit 5 år äldre. Varför ska du gråta? Och jag är utled på allt det här, jag är sjuk! Du har mig för bara 2 veckor. Jag hatar dig. Men du packar dig iväg. Packar dig iväg härifrån! Nikolaj, det du sa nu betyder att jag är trött på att gnälla. Det är dags att börja ett nytt liv. Så bra. Det finns ingenting som är bra. Det finns ingenting. Det finns inget nytt liv. Det är slut med mig. Det är dags att vi inser det. Båda två. Platonov. Ja. Ge dig iväg härifrån. Platonov, vänta. Jordi. Gör dig av med mig! Jag har ruttnat så länge. Det är så länge sedan min själ förvandlades till ett skelett. Grev ner det så att det inte känner mig! Vad är det som du gör? Varför nu, Nikolaj? Varför har du fått börja det som gjorde för dig? Vad är det för cynism? Åk till kyrkan så att folket kommer för sent! Det är slut med mig! Det är dags att vi inser det här! Det finns inget mer att säga! Ett år har ställt mig med din orm! Du ska lämna din man för alltid. Hur ska det gå för dig när vi skiljs åt? För det gör vi snart. Sofia! Lugna dig! Det går kanske fortfarande, hade det? Inte mer nu så... Varför är det här nu då? Idioter! Jag vet inte om jag hade fått tacka för. Jag ska få sova. Svaret ovettig! Det var det för att omoraliska. Anna, du har ett piano.
har ett litet piano som klättrar på ditt bröst. Spela lite. Så komiskt. Spela lite. Ge dig iväg härifrån! Jag älskar alla människor! Jag älskar alla människor mest av allt. Alla! Sofie, Sisi, Mimi, Masha, Sasha. Det är så många. Jag älskar dig och du älskar mig. Till och med när jag var oförskämd så älskar de mig. Till och med hon älskar mig. Jag älskar alla. Alla människor älskar mig. Jag älskar alla. Stövlar är svarta. Socker är sött. Jag älskar dig. Du älskar mig. Om du inte älskar mig så följ med. Om du älskar mig så stanna kvar.